Välkommen till Värmlandstrafik Play och till Värmlandstrafiks kontor här i Karlstad. Vi, det är jag och Värmlandstrafiks nya vd Jessica Lundgren. Välkommen hit Jessica. Tack, tack. I dagarna så tillträder du som vd för Värmlandstrafik. Så välkommen till nya jobbet. Vad har du för känslor för det nya jobbet en dag som denna? Jag är väldigt spänd och förväntansfull att komma igång. Träffa mina nya kollegor och samarbetspartners. Även region, kommuner och landsting. Vem är nu Jessica Lundgren då? Beskriv dig själv så att alla resenärer vet vem du är. Vem är du? Ja, jag är född och uppväxt i Karlstad. Bor sedan 20 år tillbaka på Hammarö. Och jag spenderar större delen av somrarna utanför Arvika. Jag brinner mycket för Värmland och jag brinner för samhällsbyggnad. Mm. Du byter ju nu lägenheter och boende mot kollektivtrafik och resor. Vad blir den största skillnaden? Ja, jag vill nog välja att se det som att det finns mycket likheter. Jag har alltid jobbat med människor och hus och nu byter jag ut husen mot fordon. Det är fortfarande människan i centrum och det är mycket samhällsbyggnad. När vi planerar våra samhällen, städer och bostadsområden så är det ju väldigt mycket infrastrukturen som knyter ihop. Det är ju nätet som knyter ihop delarna. Mm. Varför blev det då Värmlandstrafik för dig? Vad lockade mest med det här jobbet? Det är ju en ny bransch för mig som sagt. Jag tycker att det är en väldigt spännande bransch där det händer mycket. Värmlandstrafik är ett starkt varumärke och kollektivtrafikfrågorna är viktiga för jag tänker framtiden och hållbarhet. Det ligger i tiden tycker jag. Och Värmlandstrafik bidrar också mycket till en levande region i Värmland. Bidrar till med kompetensförsörjningen för vårt värmländska näringsliv. Bidrar också naturligtvis mycket till att man kan leva och bo på en ort och arbeta eller studera på en annan. Men det är många som har synpunkter om Värmlandstrafik och om kollektivtrafiken. Det var ingenting som du tänkte på idag? Det är många som har åsikter om kollektivtrafik, men det är också väldigt spännande. Hur är det med ditt eget kollektivtrafikresande då? Är du en frekvent resenär i kollektivtrafiken? Jag kan absolut bli bättre. Jag väljer att åka kollektivt när jag kan och ta bilen när jag måste. Nu ska vi kolla vad du kan om Värmlandstrafik då. Här kommer fem ganska snabba frågor som kräver fem ganska snabba svar. Fem frågor. Hur många rätt tycker du själv är godkänd nivå för en nytillträdd vd? Ja, hälften. Så tre då. Tre av fem minst kanske. Ja. Okay. Mm. Ja. Om du åker linje 600, var åker du från och var hamnar du om du åker hela linjen? Då åker jag väl mellan Karlstad och Stöllet. Det var rätt. Bra början. Vad heter modellen motorvagnståg som trafikerar bland annat Fryksdalsbanan? Det vet jag inte, men jag vet däremot att det är dieseltåg på den banan och inte elektrifierad bana utan dieseltåg. Ja, om vi kör Y31 eller Itino så tror jag det är rätt svar. Okay. Vad kostar en enkelbiljett, en zon som fullprisbiljett? Den kostar väl 50 kronor som fullpris tror jag och 40 kronor om du använder reskassa. Ja, och 50 kronor var rätt. Yeah. Ungefär hur många resor gjordes totalt med Värmlandstrafik under 2016? Runt 9 miljoner skulle jag säga där. Det godkänner vi. En lite svårare fråga kanske som avslutning. Hur många hållplatser finns det i Värmland eller fanns det 2015? Runt 2000 skulle jag tro. Vi godkänner det. Ja. 2061 har jag hittat. Mm. Det var ändå 4 av 5. Ja. Bra start. Ja, tack, tack. Grattis. Du Jessica, du tillträder ju jobbet nu i dagarna. Vad är det första som du kommer att ta tag i? Är det något som du absolut vill ta tag i och förändra och utveckla? Eller vilken är frågan som du brinner mest för? Jag brinner väldigt mycket för samhällsbyggnad och samverkan. Som person så vill jag stå för ett tryggt och tydligt ledarskap, även synligt involverande. Och vad är det första du kommer att ta tag i? Ja, det är nog det att jag vill bjuda in till en dialog runt kollektivtrafikfrågorna i Värmland. Jag tycker att det är viktigt att vi har ett samförstånd i länet om att ha en fortsatt bra utbyggd kollektivtrafik. Och då pratar jag alltid från resenärer till ägare och våra finansiärer. Om jag ber dig blicka 5 år framåt i tiden, vad är Värmlandstrafik då jämfört med idag?
Jag välkomnar den organisationsutredning som man gör just nu över hur kollektivtrafiken i Värmland ska vara organiserad framöver. Och jag tror att om 5 år så sitter Värmlands trafik och Karlstad buss under samma tak. Jag hoppas att vi tillsammans kommer att få värmlänningen att ställa bilen mer ofta och välja den kollektiva trafiken. Att det ska vara ett enkelt val att göra det. Och att vi lyckas koppla på kanske mer tjänster som gör att det blir ett enkelt val att ställa bilen. Jag hoppas också att vi har en lite mer långsiktig finansiering för vår verksamhet. Därmed så rundar vi av och tackar dig, Jessica Lundgren, för besöket här i Värmlands Trafik Play. Tack så mycket och välkommen till nya jobbet. Tack.